Jag har lyst att se en lille smule omkring den text som du läst, bara en lille smule av det. Vi vet att Jesu kommer, allt kommer. Det sker först efter att denne och hin begivenhet eller tilldragelse har funnits sted. Han kommer inte tillfällig, han kommer inte när som helst. Han kommer när tiden är inne. Och det är Paulus talar om här. Han säger först när frafallet kommer och syndens människa uppenbaras, lovlöshetens människa och så vidare. Så sätter sig Gud sted i och sig själv Gud lik och in i hans tempel och så vidare. Vi ska inte gå in på det. Nu står den lovlöse kommer, som är alltså för Kristus kommer, är Satans verk och sker med all kraft och med lögntegn och lögneunder och med allt urättfärdighetens bedrag och för dem som förtapas. För de icke har tagit emot kärlighet i sannheten så de kunde bli frälst. Hvis du och jag ska överleva, hvis vi skulle leva till Jesus kommer och så överleva och bli frälst, så vi känner sannheten och älskar den och lever den. Jag har ett brev här som inte ska se vem kommer fram, men det kommer från en väldigt god person. Jag vet att det kommer en god person. Han var väldigt god mot mig. Är en god adventist och gjort väldigt mycket för menigheten genom ett många, många år, ett långt liv. Den vedkommende har blivit fanget in i en sån modern terapi som vi brukar som exempel på hur man kan få virus i allt det som sker i världen. Brevet jag skrev till min kon och mig, så jag ska inte säga vem det är och sånt förfölj. Men bara brukar det som ett exempel. Jag ska inte läsa det öppet, bara se det står här. Till min kone. Min kone är väl syk som ni vet, måske. Har kräft. Och så säger hon att när du har kräft så är det på grund av det en sån ubalans i din yin-yang. Och så efter att du har talat om yin-yang så blir det syrebaser. Och så svaret och lösningen på det här ligger i penduler och pendulering. Så säger jag, har i många, många år varit intresserad i dessa ting, men jag inte vågade träcka det fram, för jag visste att det inte var så populärt. Jag har läst om fru Völdals terapi och hennes teorier och plus minus balanser och pendulering, och nu kommer, och jag vill gärna se så och så för att hjälpa er och hjälpa dig. Så står det här, det kan ju inte vara något galt i att ta visdom från östen. Och så citerar det här Matteus 2:1-2, och det står att tre vise från östen kom för att besöka Jesus. Jag blir förbörjad att den texten stod där, för östens visdom är något helt annat än de tre vise från östen. Men östens visdom är så konfucianism och daoism och så vidare. Det är livsfilosofier och teorier om tillvärlden, som alla har utgångspunkt i människa och människas psyke och människas kropp och människas skepnad i världen och under stjärnorna. Så har man forskjellige måter att komma till insikt i disse ting på här. Och förklaringen är yin-yang. Och stjärnorna kan förklara dig. Vär och vind och årstid kan förklara dig. Kön kan förklara dig. Din mat kan förklara dig. Alltså du förklarar dig själv utifrån alla möjliga ting. Det är sent i dig själv, utan en uppenbaring som är sann. Och den gode medlem av menigheten har kommit helt in på det här. Så det angående pendulet. Ingen av oss tvivlar på kompasset. Det är umotsigligt faktum att detta alltid pekar mot nord. Vad är det hinder för att pendulet har en liknande funktion? Det är på den måte som fru Völdal förklarar det. Hennes teori om att vår hjärna har en plus- och minuspol som vi föddes med, och i blodet en annan som ska vara i balans med hjärnens. Det är plus- och minuspol i hjärn, och det är också i blodet, och dessa ting ska vara i balans.
sunt menneske, det her i balanse, og det forekommer ytterst logisk hvis man betrakter det her uten fordom. Jeg vet hvor logikken er, men sånn er det her. Disse teorier har jeg bekreftet, jeg har ikke bekreftet meg med i årevis, men så har jeg senere fått belegg for at det er sant. Og så skriver hun, vedlegger hun et brev som hun har skrevet til en kreftsyk dame, som er meget syk, og som er meget bange for å dø. Jeg vet ikke hva hennes skrev blir denne damen, hun bor ikke her i landet, hun bor langt borte. Og så skriver hun et brev til denne her dame som er meget syk, og skriver blant annet at du er syk fordi du er ute av balanse i din yin-yang, og i din syrebase og din pluss-minus. Og så står det her: hvis du ikke selv søker å forhindre balanse, eller forsøker å få denne balanse gjennom ernæring, søker kroppen deg gjennom denne sykdom. Altså med andre ord, du har ikke tatt hensyn til yin-yang, til syrebasebalanse, til pluss-minus-balanse, og derfor er du syk, og derfor er du kreft, og derfor er du døende. Og så sier hun at jeg er veldig overbevist om at dette yin-yang-prinsippet er stort og riktig, fordi din mor ga meg et bilde av deg. Hun ga meg to bilder. Et fra for mange år siden, da det var en ung pige. Og det pendulerer over det bildet. Det er alltid balanse. Men når jeg pendulerer over et nyere bilde, et senere bilde av deg, så kan jeg tydelig se når jeg pendulerer over ditt håndledd at en pluss-minus-balanse er ut av hva det skulle være. Jeg er ikke i harmoni. Og det viser at blodet har en pol og hjernen en annen, og disse passer ikke sammen. Nå, tankegangen i det her, den går ut på at noe som pendul er jo det mest uskyldige i denne verden, er det ikke det? Du bare gjør en dibbelut i en snor. Pendulerer. Pendulerer, altså en hvert ur, på gammeldags ur på veggen pendulerer jo. Men det går noe annet inn i det. Man tror at pendulet vet. Man tror tingen vet. Man tror stoffet vet. Man tror materien vet. Og vi vet fra Bibelen at mennesket er bevisst fordi det har et sentralnervesystem, en hjerne, er skapt i Guds bilde. Og det er noen høye funksjoner som en forutsetning for at man kan vite. Hvis man mangler et språksenter, så kan man ikke tale. Hvis man mangler andre deler av hjernen, så kan man ikke det ene, så kan man ikke det annet. Og hvis man mangler hjernen i det hele tatt, så kan man jo ikke tenke. Men poenget er at man tror at naturen vet. Noe som ligger i det moderne, når man taler om kroppsspråk, så fremstilles i psykologien i dag som om du vet med kroppen. Eller som pendulet vet, kroppen vet, håret vet, huden vet, organene vet. Alt det må vi ta avstand fra. Og så står det, så skriver denne her adventist at Ellen White, hun trekker også Ellen White inn. Hun sier, Ellen White sier at det er elektriske utladninger i hjernen. Det gjør hun vitterlig. Og jeg tenker på Arne Elkjær. Vi var sammen i Norge en gang og holdt et foredrag om alternative behandlinger, og det var flere leger og fysioterapeuter og sykepleier til stede. Og de brukte også det argumentet og sier at, ja, men vi vet jo at kroppen er elektrisk. Og det har vi jo profetien sånn for. Så tok Arne Elkjær en stor kartoffel, en mektig stor kartoffel, en sånn bakekartoffel, og så satte han et veldig følsomt el-instrument ned i kartoffelen, og når du går ned i kartoffelen så slår det ut, for det er jo elektrisitet i kartoffelen. Men vi har noen parametre, eller noen grenser for hva vi vil godta å være fra Gud, og hva som ikke være fra Gud, hva som er naturlig elektrisitet i kroppen, og hva som er ekstraordinært. Ta noen grove eksempler. Hvis du går til en sånn terapeut som befatter seg med disse her krefter, så kan du se for eksempel, som vi så en gang, en dame, hun lå med føttene sånn, med hodet her til terapeuten. Terapeuten står her, så laver han noen bevegelser, og du kan nærmest høre og fornemme hvilke krefter som er på spill.
Men sen så står damens hår, eller långt hår, det står upp som en hal, som en komethal ute i rummet. Elektriskt. Och han träcker nog den obalanserade obalans i meridian och så vidare i kroppen. Det träcker han ut mot hodet och det kommer ut av hodet. Och så står hår ut som där. Och folk som ser på det, de ser att det är väldigt kräfter. Och så ser de en ting till. Vi är enig om det är kräfter, de ser. Och naturen är vidunderlig. Det är helt säkert att Maxwells elektromagnetiska ligningar är inte lögn. Vi godtar den ju som en del av vår världsbild. Vi tror att när hår på damen står ut på den måten här, så är det inte det som Maxwell beskriver i sina berömda ligningar. Det är inte den elektriska utladdningen som Ellen White talar om i hjärnan. Den är helt allt. Det som Ellen White säger. Man gör dessa ting med satans elektriska kräfter. Man har gått över ett parameter. Man har gått över en gräns. Så det är att det är... Alltså poängen är att man måste nekta för dessa människor. Man ska nekta för dessa människor att naturen som Gud har skapat den, och måten på Gud har varit i naturen, är full av dessa kräfter som vi inte förstår och inte har åsikt över. Men vi har någon gränser. För exempel, hvis någon påstår att människan är bevisst i döden, så sätter vi en gräns med en gång. Det är väldigt lätt. Så hvis vi får besök av någon som vi vet är begravet och död, så säger vi, det är inte dig. Du är en helt annan. Och folk har ju upplevt det många gånger. Tusentals gånger har man upplevt att döden kommer tillbaka. Hvis någon påstår att döden lever, så säger vi nej. Varför? För vi har ett parameter, vi har ett mål, vi har en gräns. Vi säger den gränsen som har överskridits. Man kan vara tillräckligt att man är död, man kan inte tänka utan en hjärna, man kan inte fungera utan en kropp. Kropp och själ är två sidor av en och samma sak, så vi nektar det med en gång. Och så kan vi bli ved. Hvis vi för exempel säger, Guds ord, det är liv. Den som tror på ordet, han har livet. Låt säga du brukar ordet på en helt annan måte, låt säga att man läser ordet på en helt annan måte, så säger man, nu jag passar på vad jag gör så jag inte gör något som är förkert, men alltså, jag kunde läsa ordet på en annan måte, och det står här. Vi ber vi bröder när det gäller vår Herre Jesus Kristi kommer, och hur vi ska föra samman med ham, så låt jag inte strax bringa ut av fattning eller skrämma, varken med en profeti eller ett ord, eller av ett brev som skulle få ge och bär för oss, som om Herrens dag var lika förestående. Det är en text som är skrivet så vi ska förstå något, tänka något, förklara till något. Man kan läsa texten på en helt annan måte, så kan man säga, Herren Jesus Kristi ankommer. Känner den form för förkunnelse. Så säger man, inte att Jesus kommer igen, man säger, Jesus kommer igen. Har du upplevt sån förkunnelse? Så kan man synga en sång som säger, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus kommer, Jesus kommer. Så tar du Guds ord ut från det det är, en uppenbaring av en tankegång, en idé, en vilja, en plan, och så gör du det till ett mantra. Och det upplever man ofta i psykologi. För exempel människor som har varit uppvuxna i religiösa sammanhang, för exempel i Danmark. Måske föräldrarna tog dem till kyrka vid högtider på söndag och på andra högtider. Och så lärde de att religion var förbundet med orgel, orgelmusik. Och när de är för 50 år så kommer de tillbaka till kyrkan. Och när de hör orgelmusik så följer de sig rätt religiösa. Förstår du? För orgelmusiken minner dem om allt det som barndomen fortalt dem om Gud. Vilket bevisst får dem att de väljer Guds väg och vilja. Det är en upplevelse av något som man har betingat in i sin barndom. Så kan det vara med sang, med musik, med ord, med tale. Och som det heter i en sang för många, många år sedan, det står, Jesus, the mere mention of his name. Jesus, bara nämn hans namn. Jag har ju vuxit upp i närheten av miljöer som har den här traditionen, och prästen säger hela tiden, Jesus, Jesus älskar dig. Jesus.
Och du ser inte mer. Du kommer inte vidare. Men folk följer det här något fantastiskt stort. Och de har någon gång en enorm upplevelse förbundet med det. Så prästen lägger händerna på hodet på personen, så faller man bakut eller förut eller man har stora vibrationer. Det är en annan måte att bruka ordet på. Ordet blir till ett mantra istället för en uppenbarelse. Och när det står här i den text att lovlöshetens människa ska komma, så står hans komma, alltså den lovlöses framkomst. Vi uppfattar ju så att den lovlöse har varit det länge. Och den egentliga lovlöse, det är Satan själv, men han har sina agenter. Vi har sett på den agent som kyrkan, den klassiska kyrkan. Den har varit hållt tillbaka nu i lång, lång tid. Men för Kristus kommer tillbaka en gång, ska denna kyrkan och religion få ett uppsving i denna sanse som är enestående. I uppenbarhetsboken står det: kom så vi visar dig sjögens ändliga dom. Och sjögen ska sitta på alla vannen, på alla människor och bli populär, och hela världen ska följa under efter den här kyrkan, och så ska den omkomma och ödeläggas. Och den sista uppkomsten, den kallas, dens komme är Satans verk, och den sker med all kraft och med lögnetegn och lögnundre och med all urfärdighetens bedrag över dem där icke dödsportapers och som icke tar emot kärlighet i sannheten, så de kan bli frälst. Men jag tänker fram det här bara för att aktualisera det. Du och jag går inte fri av dessa ting. Det kommer till oss allesammans. Jag ska läsa någon uttalelse av Ellen White som talar om det här. Hon säger: det sker idag en omvändelse från kyrkan till världen. Hon säger: när hon på sin tid så östens templer och östens religioners tempel blir rest i USA och i den västliga världen, så säger hon: det är kun begynnelsen. Vi blir långt mer av det. Och östens inflytelse och östens tankegång, vi talar om Scientology, om antroposofien, teosofien, nämner det med namn, nämner flera av dessa terapierna, och ser det en måte på Satan försöker att fange och indraga människosinne i den stora förening som slutten ska föra till ödeläggelsen av allt man trodde var något värdigt för världen. Ser på denna måte. Vi som adventister, vi förstår att sabbaten vill vara en pröve på de som lever till Kristus kommer. Det kan nog pröva idag i alla myndigheter, men det vill bli en pröve universellt och generellt. Då säger vi: hur kan världen förenas om något så banalt som det är en helig dag? Ja, och viss auktoritet, så säger vi, det är kyrkans auktoritet, det är kyrkans tradition, och det är fagföreningens önske, det är politiska partiers önske, och det är folkets önske framför allt. Kyrkan föreslår för folket, folket önskar och politikerna följer efter. Och staten gör det staten inte borde göra. Och så säger man: hur ska man cementera alla dessa meningar, ideologier och traditioner och så vidare? Jo, det ska cementeras med det vi säger så här, så står här: Satans verk. Spiritismen vill godtas universellt. Och ett av dess ansikter är det vi kallar helbredelse och vissa här extraordinära måter, eller håret står ut och man får det bredvid och så vidare. Ska läsa om det från Ellen White, någon få citat här. Sannhetens väg och lögnens väg ligger nära varandra. Och ett värt synd som icke den helige ånd har fått makt över, eller infyllelse över, vill ta på vägen för sannheten, för bort sannheten. Så det. Du vet att Kellogg i sin tid, alla vet här vem Kellogg är, ikke sant? Kellogg är en stor adventistläger som endte i panteism och spiritism. Han hade varme händer, han kunde resa hånden på hodet på vem han ville till sist, och han pratade av det. Han skrev i boken Det levande tempel. Och så säger Ellen White: i denna boken finns det många ting som är ytterst sanna, entirely true, som är helt sanna. Kellogg säger många ting som är sanna i pakt med Bibeln, i pakt med sannheten, i pakt med Guds ord. Men
in men om deze sannheit naar de blandet in en leun. Og denne løgn vil ødelegge de som ikke kjenner Guds ånd. Så sier Kellogg, jeg bare tar et eksempel. Og da skal du tenke på det med elektriciteten vi talte om før. Han sier, den gang var tyngdekraften, altså den klassiske newtonske fysikk med tyngdeloven og bevegelseslovene var utgangspunktet for all fysisk tenkning. Det var før Einstein og før Haseberg og alt det der. Så sier han, et hvert molekyl, et hvert atom, en hver stjerne, plantene, ormen i marken, gresset, mennesket, alt som henger sammen ved tyngdekraften. Den usynlige mystiske kraft som gjennomsyrer hele universet. Da tok han den klassiske fysikks beskrivelse av det verdensbildet han hadde på Kellogg's tid, og da sier han, tenk at dette Gud, denne mystiske kraft Gud. Så han identifiserte Gud med tyngdelovene. Med Newtons fysikk. Og det var det som blir hans panteisme. På samme måte som han sier, ja, men det jo naturlig. Det var elektriske krefter. Guds visdom jo også i Østen. Skal vi ikke søke i Østen? Skal vi ikke søke i Vesten? Skal vi ikke forstå? Nei. Og vi som et folk, våre predikanter, våre ledere, kunne ikke se gjennom det gale i den gang da Kellogg skrev disse ting. Han godtok det. Han solgte bøkene, han siterte denne boken her fra talerstolen. Han var så begeistret for Kellogg og hans skriverier. Og Elvar sier, jeg så Satan stå ved hans side. Og det var ikke Kellogg som talte, det var Satan. Så hun dramatiserer det, setter det veldig skarpt opp, og sier, du må holde fast med hva som riktig, hva som forkert. Så står det her. Satan selv blir utdannet i det himmelske kort, hva heter det for noe, i det himmelske salet. Og han har kunnskap både om godt, så vel som ondt. Og hans store mesterverk består i å blande godt og ondt. Så går vi videre og taler om forskjellige steder hvordan perler av sannhet og skjønnhet gis av litterære, altså forfattere, filosofer. De sier mange fine og gode og sanne ting. Hvor har de det fra? Så sier de, ikke fra Gud, men det er sant det de har. Det er perler av sannhet og skjønnhet som kommer rett fra himmelen, men det er Satan som har gitt dem det. Unnskyld meg, det virker så... Mange kan ikke godta at det er Elvars uttalelse om disse ting her. Jeg gjentar, hun sier, perler av sannhet og skjønnhet, sannhet og skjønnhet, ligger fra himmelen. De er gitt til menneskene via store tenkere og litterære størrelser. Men det er ikke Gud som har gitt dem det. Det er han som kjenner både sannhet og løgn som har gitt dem det. Og det for, hvorfor er det så farlig? For disse perler av sannhet og skjønnhet er blandet inn med noe som ikke er sant og som ikke er skjønt. Og blandingen, den er cocktail, den er så sterk eller så svak som det nødvendige skal være avhengig av hvem du taler med. Så du kommer til en synagoge sammen sist, så er det en annen cocktail, og hvis du kommer til en som ikke kjenner alle sannheten, så får du en helt annen cocktail. Men blanding er det alltid. Så står det her. Angående helbredelse. Det er mange måter å praktisere helbredelse på. Men det er kun én måte som himmelen anerkjenner. Hørte du det? Det er mange måter å arbeide for sunnhet på. Det er kun én måte som himmelen anerkjenner. Og så står det her. Det eneste håp om å forbedre verden, forbedre menneskets liv, til å leve etter riktige prinsipper. Bort fra misbruk av medisin, når naturen gjør sitt arbeide, la Gud velsigne deg, leve i selvkontroll, efterleve sannheten som du vet med ditt hode, ikke som det er i din smak. Du må ikke spise etter smak. Du sier, den som spiser eller drikker uten prinsippet, vil ikke gjøre noe annet etter prinsippet. Hvis du ikke vil spise og drikke etter prinsippet, så vil du ikke gjøre noe annet etter prinsippet. Prinsippet består i, jeg vet, jeg forstår hva Gud vil, jeg velger det gode. Er du med på det? Det er en helt annen holdning. Guds ord blir ikke et mantra. Guds ord blir ikke sentimentalitet. Guds ord blir en åpenbaring av hva Gud vil.
Och då står det här: och gör det klart för människa naturens lover och loven för människans kropp, människans regler. Och nöd människans lydighet mot dessa lover. Så det ska gå samman med det tredje ängels budskap. Det är väldigt sprang från det till att säga. Då går jag upp i Netto eller Irma eller vad det heter för något samman, Superbruksen. Så pendulerar jag mig till vad som är gott. Så den adventist säger, jag köper in. Och vedkommande som talar om dessa ting här är väldigt duktig till sundhet. Expert i den sundaste och den bästa mat. Inom många, många år. Har varit i offentlig, varit kock offentlig. Har lavat mat för människor, gjort för många människor. Är otroligt kärlig och hjälpsam. Men säger själv att när jag går upp i supermarknaden så hänger jag pendul över dåsen. Och hvis pendulen svinger som från höger till vänster sån, så är det skit för mig, jag ska inte spisa det som är där. Men hvis jag svinger den vägen mot mig, bort från mig sån, så kan jag ta det. Som om naturen vet, som om pendulen vet. Ja. Jag läser ett citat till Ellen White, bara för att levandegöra det här lite. Hänsikt med vår hälsoreform i vårt privata liv och i våra institutioner är icke att operera som en dos smärtestillande, som en ögonblicklig förlösning från smärta, för att dagens smärta eller att dagens lidelse ska försvinna ögonblickligt. Nej, i sannhet icke. Det stora hänsikt med vårt hälsobudskap, att människor ska veta hur de ska leva, så ger Gud i naturen en chans till att motstå sjukdom. Ni ser det? Samarbete, underordna sig, välja, veta. Därför finns det för exempel alltså unga människor som anledning till att utlanda sig i ett fag som man har på Skosbo för exempel, det är tillfälligvis där. Det är väldigt heldiga, för i och med de tar en sån utlandning får de vita en hel del av mänskliga kroppen. Men kunskap kan de missbruka, kan de bruka till en väldig välsignelse. De vet hur kroppen fungerar och så vet de automatiskt hur man kan underordna sig till kroppens naturliga funktioner för att leva rätt. Och det är det som är kvintessensen i adventbudskapets hälsobudskap. Ja, det är så mycket här så jag tror jag ska slappa lite av med det. Jag ska ta ett exempel här för att visa det som står här under pendulen. Det står... Satans agenter gör krav på och har blivit sjukdom. Och så säger hon, och det är sant att det sker helbredelser. Och så säger det sker unäktliga helbredelser och mirakler. Som dina sanser icke kan näkta för. Dina ögon ser, dina öron hör. Och du vill se och uppleva dina sanser. Att unäktliga, extraordinära ting finns sted. Men hvordan ser det, så säger hon. De tillskriver denna kraft som de helbreder med magnetisme. Det gjorde man den gång. Man tillskriver denna kraft magnetisme. Eller man tillskriver det pendulum. Man tillskriver det yin och yang. Man tillskriver det akupunkturnål. Eller man tillskriver det vad du vill. Men det må du inte göra. Försvar, du har tre ting. Du har Gud. Du gör det enkelt. Du har Gud. Så har du Satan. Så har du naturen. Så dessa människor de ville fly bort från det hvis de visste att det var Satan de höll på med. De tror det är naturen de behandlar. Och de påstår att det är pendule. De påstår att det är magnetisme. De påstår att det är elektricitet. De påstår att det är naturliga krafter. Men jag ska säga det vad det är, säger hon. Det är Satans elektriska kraft. Så säger det inte Gud. Men det är Satan. Men den som gör det tror det är naturen. Känner du bilden igen? Helt sammanlig bild.
Daar stond iets om een fanatisch. Also, mensen zijn een fanatisch en snever groep mensen die troen dat Gud is goed en alleen Hij is goed. De Gud wil dat goed en de Hij niet wil dat niet goed. We krijgen zo'n zwart-wit beeld op dat op een manier. We zien Gud arbeidt in de natuur. Satan arbeidt in de natuur. Maar wie moet afgeven wie wem som arbeider. Is det Gud eller är det Satan? Du kan inte koppla Gud ut. Du kan inte koppla Satan ut och så sitter naturen. Och det är panteismen och det är det moderna terapi går ut på. Man söker kräfter som är i naturen. Helt naturliga kräfter, helt oskyldiga ting. Magnetism, elektricitet och så vidare och så vidare. Helt naturligt, helt, inte något extraordinärt. Men plötsligt blir det extraordinärt. Håret står till himmel, säger sant? Folk blir helbredet. Stora ting sker, det är unäktligt. Och så säger man, ja, det är bara naturens kräfter som du ska få insikt i. Du lär dig hokus pokus så får du insikt i det och du kan läsa aura, du kan det hela till sist. Som Elvar säger, det är denna hållning vill ända i en universell bevegelse bort från Guds sannhet. Man brukar helbredelse som argument för och stötta spiritistisk uppfattning. Och bedraget från paradiset som Satan kommer vi blir trodda i hela världen. Och det medium hur med Satan ska få människor att tro det är helbredelse. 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 Mirakler. Extraordinära kräfter. Och argumentet är naturen, magnetisme, yin-yang, balans, ubalans. Man snackar om det som det är helt annat än det Bibeln säger där. Det är enten Gud som arbetar eller det är Satan. Så det vi måste bli klara över det är vem är vem i den här dans. Ja, det måste vara det som är här. Jag ska hålla upp det här. Det är otroligt mycket, där, mycket intressant att läsa och ta till intäkt i den sammanhang. Så står det här. Då ska den lovlöse uppenbaras. Han ska Herren Jesus drepa vid sin muns ånder och tillintetgöra när han kommer synlig. Den lovlöses komme är Satans verk och sker med all kraft och med lögnetegn och lögnundre och med all rättfärdighetens bedrag över för dem. Förtapas för att vi inte tog emot kärlighet till sannheten så att du kunde bli frälst. Och kärlighet till sannheten det vill innebära att du vet vad som är riktigt och förkert. När jag får lite brev här så tror inte jag på att det är från Gud. Jag tror inte på det. Så välkomna ringer mig upp och säger, men hör nog Jens K. Du må ju veta profetin som säger. Då säger jag, jag vet att profetin som påstår att det var elektrisk utladdning i hjärnan har 30 år för vetenskapen påstår det. Profetin som påstår att kräft, som hon kallade det germs, så kräft kan ha en bakteriologisk eller en, vad heter det för något, virusbetinget start. Nå här, för två, tre dagar sedan hörde jag på BBC att engelska läkare har uppdagat att leukemi hos barn är 30 gånger hyppigare mellan maj och september än året för övrigt. Och att leukemi begynner med kvalme, stivhet i ledden, nackestivhet och mindre om influensa. Och idag så är man tämligen sikker på, man vet inte, men man är tämligen sikker på att leukemi hos barn är virusbetinget. Så säger jag, ja, men det är alltså 1925. I 1840 skrev Ellen White om det. I 1870. Så säger jag välkomna, men du måste ju veta att Ellen White säger. Jag säger, jag vet Ellen White säger. Men jag skänner mellan Ellen White och Gud och Satan och pendule och magnetismen. Du måste veta vad är vad i den här kampen. Det är en ondskamp. Och det är aktuellt för oss. Och jag, när jag tar det här främst är det för att det chockerar mig lite. Att en god adventist skulle komma så ut i det pjatt där. Jag blev helt förbösad. För jag har känt välkommande i 30 år. Har den största tilltro till välkommande. Och det är så gott människa. Du aner inte. Jag skulle önska att jag var så god.
heilig op menneske. En nu er det på vei ut av sannheten, og jeg tror ikke Gud vil tillate det. Men hvis ikke det blir stanset eller blir forstått, så kommer det på avveier. Og det er derfor det er aktuelt for oss igjen å si at hele verden fulgte underne efter dyret. Og tegn og undre skal følge, ikke kun de hellige, men også disse her som står for Satan. Så det er ikke undre, det er ikke naturen, det er ikke magnetismen, det er ikke pendule, det er Gud eller Satan. Og den eneste måten vi kan redde vårt sinn, der vi kjenner sannheten. Den lovløse kommer Satans verk og skjer med all kraft og med løgn, tegn og løgn i undre, og med alt urettferdighetens bedrag overfor dem der folk tapes fordi de ikke tar imot kjærlighet til sannheten så de kunne bli frelst. Du og jeg må ta imot kjærlighet til sannheten så vi blir stående. Vi ber om det. Vår far i himmelen, takk for ditt hellige ord. Takk for at du har latt oss vite at du vil komme igjen. Og at du før du kommer vil verden se og tro løgn. Du har advart oss at vi ikke skal falle det som ikke er sant og det som vil ødelegge vår liv og ta vår evige liv fra oss. Vi ber far om at sannheten om deg i ditt vitnesbyrd, i ditt ord, må stå oss meget kjært og nært. Hjelp oss i uken som kommer og leser ditt ord hver dag. Be til deg alltid og bestandig, vær dine barn uavlatelig. Led oss på dine veier, som vi møtes neste sabbat, så kjenner vi deg mye, mye bedre enn vi kjenner deg i dag. Velsign våre dager og våre veier. Hold oss til kjærlighet og til sannheten fra de to, i Jesu navn. Amen. Vi leser en tekst til avslutning. Derfor sier Paulus i Korinterbrevet: dra bort fra dem og skiljer ut, sier Herren, og rør ei noe urent, så vil jeg ta imot dere. Og vær dere en fader, vi skal være mine sønner og døtre, sier Herren, den allmektige. Da vi nu har disse forgjettelser, mine elskede, så la oss rense oss fra alt som besmitter legeme og ånd, og gjennomføre hellighet i Guds frykt.